Tjena allihopa, välkomna till en ny video. Idag så är vi här ute på Adenurbanan och ska prova lite nya grejer hade jag tänkt. Så vi börjar med de här stenarna som ligger här. De har jag faktiskt aldrig testat än. Oj, oj, oj. De här, de är lite större nu än förut som ni ser. Så vi ska se vart vi kan köra igenom, vart vi kan hitta goda vägar och om jag klarar det bra. Så vi provar. Här tror jag ser rätt bra ut. Det där var inga problem alls, vet du. Kan prova igen och se om vi tycker det är gött. Där kan man också köra. Fungerar ju skitbra, vet du. Den här då, den här vägen tror jag nog ser lite svårare ut. Men vi kan prova. Den du. Den dög. Den gick det med. Men nu kör vi från början banan, tänker jag. Jag ska nog i och för sig köra med mina Palm Savers, tror jag. Och sen det blir lite godare att köra med. Sen när det här hoppet rasar. Det höll igen. Här pappa har lagt en massa stocker också. Vi får se om vi tar det här hoppet nu. Ah! What the? Jag hoppar kedjan också. What? Kedjan flög av. What? Vad konstigt. Vad sa du? Ja, jag tror det, men i och för sig, den är sjukt slapp i sidled.
Kanske behöver nytt drivpaket egentligen. Tror nog för övrigt jag behöver spänna kedjan. Jag får nog åka hem och spänna kedjan lite. Faktiskt. Så att den inte hoppar av igen. Får vi se hur snabbt det går. Vad hela för? Har den slått ner växelspaken också? Vad har hänt där? What the... Jag är inte säker på om den här mår så bra faktiskt. Så här lös ska inte växelspaken vara nämligen. Och jag vet inte om den... Det verkar som att den sitter som den ska i axeln. Så det känns som att det skulle kunna vara där inuti som axeln har pajat. Och det är inte så bra. Så får vi se om det funkar eller inte. Ja, tack så mycket i alla fall för det här. Det där var en konstig känsla. Okej, nu händer precis någonting skitkonstigt. Jag ska dra hem och se vad exakt det är. Om det är växelspaken som bara sitter löst i axeln. Eller om det är så att axeln pajade på något vänster. För då kan det vara riktigt illa. Så vi får se.
Och det är så här, jag kan förklara lite snabbt också vad som hände idag. Jag var ute och körde hoj lite, skulle köra, hade kört i typ 4 minuter. Och så hände det här. Nu la jag i ettan, men... Här är nog friläge i, tror jag. Där är friläge i. Och som ni ser så ska växelspaken sitta här. Men jag kan vicka den så här. Och det är inte där som är problemet. För som ni ser så sitter den stenfast där. Plus att jag har skruvat ur skruven och skruvat in den igen. Så det är någonting som har pajat här inne också med växlingen. För sånt här spel ska man inte kunna ha. Det ska vara helt stumt här typ. Ja, hur som helst.